tycka du är bäst av alla? Jag tror inte man kan applicera bäst av alla på konstvärlden. För mig är du bäst i alla fall. Det är som den där på Moderna med bara blå konst. Vad fan var det om? Det är som att bunta ihop judar i ett koncentrationsläger. David! Men varför ska alla som har gjort en blå tavla bara buntas ihop sådär? Jag tycker det är groteskt. Det finns ingen djup längre. Allt är bara yta liksom. Skulle du komma någon mer? Grattis, Tika! Det här är Linda. Shit, vilket stört ställe ni har. The party has arrived. Linda, berätta, vad sysslar du med? Jag är faktiskt programledare. Jaha. Vad då? På Possel, har ni sett det? Nej. Skål! Hon är ju rätt underhållande ändå. Hur länge har du träffat min bror då? Vadå, är du Joel? Vi är tvillingar. Va? Du är en exceptionell skönhet, Katinka, vet du? Han är jävligt fräck, tycker du inte? Jag vill bara dyka upp så här. Det är verkligen något som engagerar mig, den här kampen mot kvinnomisshandel och djurplågeri. Fast jag gillar ju lite hårdare tag, men bara i sängen. Jag förstår att du inte vill vara kvar. Jag är inte så känslig. Du råkar inte ha en extra bikini jag kan låna. Jag skulle kunna slå henne på käften för hon är så jävla dum i huvudet. Säg ifrån vad sjutton som helst. Visa att du bryr dig. Tänk att bara för några timmar sedan så kände inte vi varandra och nu är vi typ nya bästa vänner. Du har ingen BH på dig. Felicidad.